Välkomna tillbaka till kanalen. Nu har jag haft den här en längre tid och jag har kunnat testa den helt och hållet nu då, i och med att jag har fått GPSen att funka. Då förstår ni att det är frågan om en bilkamera. Den heter Viofo och modellen är A119 V3. Den filmar upp till 1440p, 1600 till och med, 1600p. Men om det är äkta, det vet jag inte. Men 1440 har jag testat och det fungerar alldeles utmärkt. Och det är där jag i stort sett filmar som mest. Och ja, jag är jättenöjd med hur kvaliteten blir på filmerna. Man ser klart och tydligt bilnummer på väldigt långt håll och även om man zoomar in då i post så att säga. Igår fick jag ett nytt minneskort som jag stoppade i den här. Jag har kört med ett vanligt 64 megabytes minneskort och nu vart det en sån här extrem då, V30-kort. Och ja, allt det här småhackandet som har varit tidigare försvann ju ganska snabbt. Så att nu är den helt okej. Det finns dock ett problem. Och det är inget som är fel, utan det är bara det att när jag monterar fast den här och börjar köra, det hörs inte in i själva bilen, men det hörs genom mikrofonen här att den här vibrerar. Nu tänker inte jag använda ljudet ifrån den här om jag inte absolut måste såklart. Det är ju bara om man har en konversation, om man har någon annan i bilen också då, som det kan vara kul att spara ljudet. Men det är lite smått irriterande så jag funderar på om man ska sätta på någonting som gör att något skumgummi eller gummiaktigt och bara man får på den där så att den inte kan vibrera. Men det får bli till sommaren. Jag vet inte om det är flera som har haft det problemet med just den modellen då. Men det är också det enda som jag kan slå ner på. Det är att den vibrerar med jämna mellanrum och det hörs väldigt bra in i mikrofonen. Ja. Jag är nöjd faktiskt. Och nu kan man ju även använda de här filmsnuttarna som blir här. Jag har satt mig in på 3 minuter. Då kan man använda dem som B-rolls i andra filmer som man gör. Till exempel om man ska åka ut någonstans som jag gör det ofta och fotograferar och filmar. Så kan man ju baka in några snuttar ifrån den här då. Bara för att visa färdvägen och sådana där saker som kanske kan intressera andra. Jag kan rekommendera faktiskt att köpa den här. Den här kostade mig, ja det tror jag vart nästan 1200 kronor. Jag är inte säker, men det är någonstans där omkring. Så, och den här köpte jag på Amazon då. Och ja, som sagt, jag är nöjd.